Vi har nu i Perspektiv pratat om, och media diskuterar hela tiden kring just frågan om alla dessa kvinnor som utsätts för misshandel. och Det kommer upp frågor om och om igen varför går inte kvinnan vid första slaget? Det är väldigt lätt utifrån att säga det, men det finns ju naturligtvis en problematik kring det. här. Jag tänkte jag skulle bara visa ett klipp ur en intervju som jag gjorde igår med författaren Agnes Lidbeck. Hon har skrivit utifrån en man som plötsligt bara slår en örfil och sen ber han om ursäkt och så går livet vidare. Och det här har varit svårt för henne att brottas med. Så här sa hon själv, Agnes och om Jag ska vara ärlig så har jag funderat själv på liksom hur, hur skulle man själv agera. Man lever med någon, mm. man har barn tillsammans och det kommer en örfil. Mm. Skiljer man sig då? Mm. Det kommer två örfilar. Som, som, där han går på barnet? Ja, precis. Mm. Skiljer man sig då? Alltså, var... Mm. Var drar man den där gränsen? Var säger man att, är det så att en örfil mot ett barn, då går jag ut genom dörren. Mm. Två? Tio? Mm. Hur många år går det innan det blir ett mönster som man kanske inte orkar se sin egen del i? Mm. Jag tycker det är jättesvåra mm. frågor. Mm, det är verkligen svåra frågor. Gå förlorad heter den tredje delen i Agnes trilogi, och det är Anders som hon talar om som det handlar om. Ja, det är lätt att säga varför gick du inte. Men du har ju suttit, Egil, med många kvinnor och par mm. i, som har den här problematiken. Mm. Och det, det verkar ju enkelt. Liksom, att Blir man utsatt för våld, varför stannar man kvar i det? Eller Varför lämnar man inte? Men det är ju ofta väldigt mångfacetterat det här. En, en relation, eller varför man stannar kvar i en relation. Det jag upplever, som många berättar, och som jag ser så småningom när jag har terapier, det är ju att de personerna som blir utsatta har i grunden, också en, redan innan de blir utsatta, kanske en dålig självkänsla. som gör att det är svårt att bedöma kanske vad som är rätt eller fel. Naturligtvis, Alla vet att man får inte slå eller någonstans där har man väl något grepp. Men lite som vi hör på den här intervjun, liksom, när det kommer plötsligt man har ingen förberedelse, vad, det, det blir ju mer en förvåning. Vad var det som hände liksom, i, i, i den här situationen? Det kanske mannen ber om förlåtelse och liksom gråter, som du jag pratade om tidigare. Ja. med mig. Och, och eh, Naturligtvis, det här väcker ju hos mannen med all säkerhet en, en, en ånger eller en, en skuldkänsla, förhoppningsvis. Och kommer den upp så kanske den här personen som har den här låga eh, självkänslan känner sig kanske att man får kontakt. Man börjar liksom kunna prata om saker som man kanske inte har kunnat prata om. Det öppnar. så... Det, det här blir väldigt starkt liksom när man får se den här andra sidan kanske som man har längtat efter att få Kvinnan den här nära. som har efter att, se få, och ja, mm. att, få, att få den här kontakten. Och då blir det ett medberoende. på något och Då sätt. blir det ju ett medberoende av det där. Mm. Att man, dels vill man ha den här känslan, dels vill man ju inte att det här våldet ska uppstå. Så, för att det inte ska uppstå så eh, ligger man lågt. Man ser kanske ingenting som irriterar som skulle kunna framkalla det här. Eh, så Då blir det ett medberoende av det. Mm. Och där tycker jag att... Eh, det, det, det som är det svåra i det här det är ju att eh, den här självkänslan som vi bär på alla på olika sätt. En del har god självkänsla, och en del har dålig. självkänsla. Och Har vi naturligtvis en god självkänsla så tror jag då, då är det risk för våld väldigt liten. Därför att Vi behöver inte få makten över någon eller vi behöver inte bestämma över någon. Men dålig, det är också en dålig självkänsla. Det ser man ju med de här männen som vi samlar att de har ju en väldigt dålig självkänsla. Och Det är ganska intressant, där för många av de här männen skulle man ju inte tänka sig när man träffar dem att de skulle kunna slå någon eller agera våldsamt mot någon person. För De kan vara framgångsrika, de kan vara väldigt lyckade i sina karriärer. och så vidare. Så på ytan ser det ut som män med väldigt god... Eh, självkänsla. Ska, ska, ska vi titta på en lista du har haft med dig? Vilka ja. varningstecken som man bör ja. se upp efter, eh, kring när det gäller den här typen av män, i det här fallet som, gör, som börjar slå och misshandla. Behov av kontroll över dig, i första. Ja, och där ser man ju att... Många gånger uppstår ju de här situationerna när kvinnor försöker göra kanske sin egen karriär eller har sina egna vänner, eller eh, vill göra saker utanför eh, hemmet där den mannen som har en då, dålig självkänsla känner sig hotad. Hotad att bli lämnad, hotad att bli övergiven, hotad att någon ska vara bättre mm. än vad han är. Verbala otrevligheter, att det, det är ganska enkelt. Någon som börjar säga... Ord. Ja, och, och där tycker jag att jag hör i berättelserna att Nej, men det har varit bra. Men sen började det komma liksom att man började använda könsord, till exempel. Mm. Förminska den andra med vissa små kommentarer som i början är väldigt subtila, men som småningom växer och blir större och större. Mm. Ett beteende utåt och ett annat hemma. Ja. Eh, det är många som beskriver att det är så svårt det här för att när vi är ute och träffar folk eller vi är tillsammans så är han jättetrevlig. Mm. Det är ingen som skulle kunna ana att han är på ett helt annat sätt när vi är själva. Så där brukar man kunna se att det finns ett agerande när man är på hemma när man är bara två, och ett helt annat agerande när man är andra. människor. Positivt utåt. Ja. Det fanns också ytterligare, ska vi se på den här listan förändringar i temperament, och det är ganska snabba förändringar, va? Ja, att eh, från att ha varit ganska eh, stillsamt eller ja, som vanligt så plötsligt började hända saker. att blir väldigt irriterad och eh, kanske aggressiv. Och, när man inte förstår liksom vad som händer då kan man ju säga att ja, han är nog trött eller det har nog inte varit mycket på jobbet eller det är någon annan irritation. Men i berättelserna kommer att det kom successivt så där att de började märka att det blev en förändring i humöret eller temperamentet. Mm. Mm. Och ytterligare var det också... en, ja just det, Missbruksproblem ska man naturligtvis se upp med, men också en tidig historia av våld. Mm. Att man verkligen förstår att det kanske inte är en engångsföreteelse. Nej. Och där får man ju, när man intervjuar klienterna, att de kan berätta att... Eh, jag tror att det här som jag drabbades av när jag var levde med honom har hänt tidigare, för jag träffade hans före detta. Mm. och hon nämnde att han kunde bli väldigt arg ibland. Men om man är som kvinna inleder från förhållande och upptäcker ganska snabbt de här sakerna– då känns det som att då ska man bara försöka ta sig därifrån. Ja, Kanske inte bara ta sig därifrån, utan man, jag tror att man har en väldigt nytta av att försöka gå och prata tillsammans runt omkring det här. Mm. Jag tror inte Flykten är inte det första, liksom, att bara gå vid första slaget. Det kan ju låta rätt, men jag tror ju att det är ännu bättre om man kan komma tillsammans och man kan prata om de här situationerna som uppstår och se, titta på vad är det som händer. Mm. Och du har sett att det går att leva vidare och att det här inte att Absolut, bli. för det finns ju män som... Det kan finnas olika orsaker till att det blir på det här sättet. Mm. Sen är det aldrig en förklaring varför man går över den här gränsen. Men, men, men då har man en möjlighet, om paret kommer då har man en möjlighet att titta på det här. Det blir ju också, naturligtvis, när någon tredje person ser mm. på det så blir det också som ett skydd. Mm. Naturligtvis att andra vet om det, för det här sker ju ofta i, utan, utan vittnen. Liksom. Mm. Ja, vi lägger ut den där listan, för den är mm. viktig att se och vara observant. Mm. Man vill ju helst inte se de här sakerna, förmodligen. Mm. Tack så mycket, Egil, för att du kom hit.